Hej Leksand! Det här är ett program som ska handla om Leksand och för Leksand. Och med bara goda nyheter, sånt som vi blir riktigt glada av. I dagens program ska vi bland annat prata om vårfåglar. Gå på modevisning. Få ett bra boktips. Lära oss att baka. Se hur det går till när man kör ut matvaror i Siljansnäs. Och så förslag på sällskapsspel. Och hur man kan träna hemma. Och så blir det vackra bilder över Leksand. Inför en sommar som väntar runt hörnet. Med massor av värme och sol. Välkommen! Hej Leksand, Jon Knuts här. Då det är speciella tider just nu, många har det tråkigt hemma. Själv har hockeysäsongen tagit slut på ett tråkigt sätt. Men just nu har jag tillfället att vara med min familj och även mata lite änder. Idag, riktigt dåligt med änder. Men vi ska se om vi kan locka till oss någon. Och för att sammanfatta säsongen lite som gott så blir det som sagt ett tråkigt slut. Men vi kommer ta nya tag nästa säsong. Vi hade en tuff session många gånger under vintern med många raka förluster. Ni supportrar fanns där för oss varje match och det är vi otroligt stolta över. Vi tycker ändå vi hade någonting på gång. Vi hade ett bra spel och förhoppningsvis kan vi bygga på det nu inför nästa säsong när den nu startar och få se när den startar. Men det kommer nog bli bra till slut. Sen skulle jag vilja passa på och önska alla en glad påsk där ute. Hoppas att ni kämpar på ute i stugorna i den tuffa tid som nu råder. Men jag lovar, det kommer bli bättre. När vet jag inte, men om vi fortsätter kämpa som ni alla läxingar är bra på att göra så kommer det här bli riktigt bra i slutändan. Nej, det var jäkligt ont om fåglar idag. Inte ens en leksand kunde förpassera. Nej, jag tror jag passar på att lämna över till en riktig fågelexpert istället. Staffan Müller vid Limsjön. Hej då alla läxingar! Tack Jon! Välkommen till Limsjön. Här är en fantastiskt fin fågellokal. Och idag ska vi fokusera på bofinken, en liten fin fågel. Den näst vanligaste fågeln i Sverige. Och kan du bofinkens läte, lyssna här. Så kan du nästan hälften av Sveriges fåglar. Det är lite häftigt. Bofinken, så här ser den ut. Och bofinkens läte, den låter som en vanlig fågel, men man kan tänka sig att bofinken drillar och sen har den en knorr på slutet. Och det skiljer den från många andra fåglar. Utan om du memorerar det här lätet så kommer du att känna igen bofinken. Bofinken trivs just i den här miljön. Lövskogsdungarna runt Limsjön. Och om du vandrar runt Limsjön som är 7-8 kilometer så hör du säkert 50 bofinkar. Överallt trivs de. Just i de här lövskogsbiotoperna som är runt sjön. Så håll upp öronen, lyssna noga så hör du bofinken. Och man kan fråga sig varför bofinken trivs just här. Men det beror på att solen kommer in här, det finns jättemånga insekter som bofinken, framförallt unga, gillar då. Och sen finns det framförallt lövträd här som skapar fröer och liknande som är föda för bofinken. Och även de här gräsen som finns runt träden i dungen. I och med att den är solbelysta så kommer det mycket fröställningar som bofinken gillar. Så att den finns nästan hela året här. Den sticker i oktober och kommer tillbaks i
så här års. Så nu har bofinken kommit till oss i Leksand bara för ett par veckor sedan. Men då kommer den att sjunga hela tiden fram till midsommar. Sen är den tyst. Den här årstiden är helt underbar. Var den befinner dig, ut i naturen och lyssna på vår fina bofink. Nu ska jag gå runt Limpsjön och lyssna på den. Vad är det här då? Redan ägg i naturen. Vad kan det vara för någonting? Vi flyger vidare i programmet och träffar Ulrika Liljeberg, vårt kommunalråd. Hej allihopa, hej Leksand. Och jag tror att det kanske främst är ni som bor i Leksand som kanske ser det här. Men är det något jag har lärt mig efter många år i det här uppdraget så är det att Leksand finns faktiskt över hela världen. Och ni ska också veta att ni alltid ska känna att ni är välkomna att känna er som leksingar. Just nu så är vi i april 2020 och jag tror att den månaden inte alls var som vi tänkte oss, och vi kommer också komma ihåg den som både en hel del sorg men också en hel del glädje. Och vi har utmaningar, men jag ser ju hur vi går samman, hur vi kliver fram, hur vi gör saker. Och det är det som gör att jag känner att det här kommer vi att klara av. I kommunen så jobbar vi också med att skydda, att lindra, att hjälpa och få alla att känna att det här kommer vi att klara. Det kommer vara tuffa dagar, men det kommer också gå bra för Leksand. Leksand firade 700 år här om året, och vi har varit med om motgångar, vi har varit med om stora framgångar. Och jag vill väl avsluta och berätta om min farmor som då förhoppningsvis fyller 103 år i slutet av april. Hon bor på ett av kommunens särskilda boenden. Och hon är positiv och hon tänker att jag köpte några tidningar till henne med det senaste modet. Och då sa hon att ja, men det är bra att jag får lite tidningar så att jag vet vad jag ska ha på mig sen när karantänen är över. Och jag tror att vi alla kan ta till oss lite av min farmor 102 år och hennes budskap. Vi hjälps åt nu och sen så ses vi allihopa senare i sommarsolen. Så ta hand om er alla. När jag jobbade på en flyttfirma fick jag en möbel i huvudet. Ja, det var en skänk från ovan det. Det var en gång två tomater som var på promenad. Och då kom en bil och då sa den ena tomaten: "Oj, vi blev passerade." Nu ska vi snart på modevisning. Baka bröd och lära oss några rörelser så vi får igång kroppen. Men först över till Anders på Lekextra. Tjena, tjena på dig! Hej, välkomna till Lek Extra här i Leksand. Jag tänkte jag skulle kunna ge lite tips på lite roliga spel man kan ha och sysselsätta sig med i dessa dagar. Så häng med! Här har vi jättehäftiga roliga spel. Alla möjliga, familjespel, barnspel. Men jag tänkte jag skulle ge lite tips här i alla fall på några spel som man skulle kunna tänka sig spela. Två samman eller flera tillsammans. Jag har ett frågespel, väldigt enkelt. Smart 10 heter det. Ett enkelt spel som man kan ha med sig på resan eller sitta hemma vid köksbordet och spela. Ja, men då går vi och testar det spelet tillsammans. Då ska vi testa spelet Smart 10. Och då har jag tagit hjälp av min son Linus här som vi ska spela mot här och testa det här. Det här spelet är ett enkelt spel. Det är ett frågespel. En liten ask med frågekort. Massa frågekort. Det är små pluppar här som döljer svaren. Så här. Och det går ut på det är att man ska få poäng såklart då. Genom att svara rätt på de här frågorna. Och i det här fallet
så tänkte jag utmana dig, Linus, på signaturfärger för olika brands. Yes. Du får börja och sen turar vi om lite här. Då tror jag att signaturfärgen för Barbie är rosa. Ah, rätt bra! Ska vi se här. Postnord, det borde vara blått, tror jag. Ja, helt rätt. Din tur. UPS, det borde vara brunt. Ah, bra. Ja, American Express, det borde vara guldfärgat. Nej, grönt! Attans! Du är ute, men du får fortsätta att plocka poäng om du har turen. Då tror jag Post-it är en gul färg. Tre pluppar, tre pluppar. Du får fortsätta. Då tror jag att signaturfärgen för Mitsubishi är gul. Nej, inte var röd. Så enkelt är det att spela det här. Och det finns massa olika frågeställningar. Ett annat kan vara filmer med Harrison Ford till exempel och kunna svara rätt på dem. Det var smart 10. Och nu ska vi över till Siljansnäs, där Tempobutiken är viktigare än någonsin. Vi driver två butiker, så vi har ju en på andra sidan Siljan också, i Tällberg. För oss så känns det ju jättebra att kunna hjälpa till. Och det är ju någonting som vi verkligen brinner för också. Att också den här medmänskliga känslan, att alla ska kunna få den hjälp de behöver just nu. Många sitter ensamma hemma, har inte möjlighet att kunna handla, eller får inte, för att de är i karantän. Det är våran uppgift, känner jag, att kunna nå ut till alla. Vi har ju ett året runt arbete där vi kör ut mat till de inom kommunen som har blivit godkända. Äldre och sjuka som får leveranser av oss en gång i veckan. Men just nu, i och med den här krisen som är ute i världen, så har vi också hemkörning till privatkunder. Vi har ju en person som är ansvarig för det här i vår butik som heter Anton. Jättegullig kille. Och vi försöker i den mån vi hinner att köra ut så gott vi kan. Bohuskaka, ja men ja. Då slänger jag med en sån också då. En gurka också ska du med. Yes. Och det man gör är att man kontaktar oss, helst via mail, för att ge oss packa den här påsen och komma ut med den. Man skriver ner oftast det man vill ha. Man kan också ta till det som man i andra alternativ kan tänka sig om vissa varor är slut. När vi packar de här påsarna så meddelar vi kunden att nu är de klara, nu kör vi ut de här till er. En röd mjölk. Yes. Så lite grädde, leverpastej och gurka. Så problemet är alltid med smör, man vet aldrig om det är smör eller smör. Har inte lätt det här eller? Det måste nog vara smör. Och inte Bregott. Då ska vi se här. 4 helnöt. Check. Då skulle hon ha en fläsk för det också. Såga ju. Yes. Mot kassan. Går vi. Skulle haft någon personal i kassan då som kan hjälpa mig med det här. Men det är jag det. Det är så här när man är själv då. Kör vi igenom det här då. Där har vi dem, ska vi packa sen. Tyngst där botten, ja. Så det var att jag glömde mjölk, grädde, ost. Ser ut som att jag har allting då. Så! En packad kasse. Yes. Ska vi till ett litet hus nere på min by faktiskt. Det jag bodde när jag var ung. Jag älskar att köra bil liksom. Och så får man träffa härliga kunder ner på Lundgatan. Glömde du inte någonting nu? Gjorde jag? Ja, kasse. Det viktigaste när man levererar mat är att ha kassen med sig.
Då ska vi se om hon är hemma då, men det lär hon vara. Hallå? Det var bara en kassa idag. Ha det bra. Vi syns sen. Hej då. Hej då. Hej läxan. Snart blir det vackra bilder från förra sommaren. För att påminna oss lite vad som väntar. Men först ska vi på modevisning. Släpp kläderna loss, det är vår. Vi ska till Jultorget där Mariaboden finns. Hej Leksand! Hej Leksand! Hej Leksand! Och kommer en Maria här. Och hon har på sig en golfkjol med sprund i ena sidan och byxor då naturligtvis in på insidan. Och en pikétröja till det. Alldeles lagom att ha på sig när man går och spelar golf eller till vardags. Pikétröjan finns också i flera färger. Sen kommer Agneta och hon har på sig också en kjol med byxa inuti. En jeanskjol med mycket stretch i. Till det då en topp. Och det här har vi lite större storlekar av. Som går från 42 och upp till 56. Och en snygg liten kofta på armen. Ja, och sen är det jag själv då. Som också har en jeanskjol som kommer från Brantex. Den är inga byxor i. Och sen har du Cecils t-shirt. Glasögonen är ifrån Anderssons optik. Då har vi Maria som kommer här. Hon har ett par mönstrade byxor i väldigt mycket stretch. Och till det är en topp svart med en snygg jacka till. Alltihop är väldigt mycket stretch. Agneta kommer nästa gång och hon har då ett par kapribyxor ifrån Brantex och med blommor. Till det en topp och en jeansjacka. Byxorna finns också i grönt med rosa blommor och toppen i grönt till. Och jag själv kommer här ett par vita jeans. Finns i flera modeller. Till det en grön topp ifrån Siso. Då kommer Maria med en riktigt härlig sommarklänning. Och till det har hon en liten lätt cardigan över som man även kan knyta fram om man vill det. Och smycken och väskorna, de kommer ifrån Idar och finns här naturligtvis på Mariaboden. Agneta kommer härnäst med en liten omlottklänning kan vi väl säga. Till det är en väska som går i stil. Själv har jag en kjol lite längre med lite volang ner till. Och till det är en vanlig enkel tröja som finns i flera färger. Smyckorna på väskorna kommer också härifrån och leverantören heter Idar. Då har vi Maria här. Hon kommer med ett par 7/8 byxor i ett väldigt häftigt mönster. Och till det har hon visat en pikétröja. Enkelt och skönt i sommaren. Agneta har en byxkjol, plisserad sådan. Finns även i blått. Till det har hon en tröja och en liten cardigan över. Hon har också glasögon ifrån Anderssons optik. Och själv har jag en kjol med byxa inuti. Finns i flera färger. Till det är en topp. Och i den gröna härliga sommarfärgen som är nu. Kom in till oss. Vi är här för er. På Jultorget i Ingsjön. Vill ni ha hemleverans så ordnar vi det. Och betalning det löser vi också. Så det är bara att ni kommer in och pratar eller ringer. Tack för oss. Hej då! Vad längtar du till i sommar? Är det de ljusa, ljumma kvällarna? Så här såg det ut förra sommaren. Och du, vi är snart där igen.
hästar. Och nu ska vi få träffa Tommy Stenius på Brödmasen i Insjön. Han har varit bagare i 33 år. Se och lär. Nu ska jag visa den ädla klippkonsten. Vanlig sax i hemmet har de flesta. Nu gäller det att vara med nu så att man har vänster, höger. Saxen i en snedlutning så. Klipper, lägger ut. Åt vartannat håll. Kan man trycka ihop den lite grann så. Så skickar vi in dem igen sen. Är det så att man inte känner för att man vill göra något sådana superkonstigheter med en längd. Men ändå får han hemskt snygg. Då kan man ta dem som här vi har på våran kardemumma russinlängd. Samma princip. Rullar. Och nu kommer vi till det som vi pratade om, varför jag gjorde som en russin. Jo, fördelat ut så att alla kommer få russin i sin del av biten när man tar. Så. I det här som jag pratade om så finns det två olika alternativ man kan göra. Dels kan man använda en liten snittkniv som vi har. Eller så använder man en sax. Saxen, då gör man så här. Samma princip som de andra. Att nu faller man inte ut de här bitarna. Utan man klipper som toppar snett så. Jag ska visa även med kniven. Då gör man så här. Man gör snitt i längden. Nu har vi en sån här pinne. Som man trycker dem med. Man kan använda handen också så här. Men nu tar jag med pinnen och visar. Man kan ha en kavelpinne hemma. Lägger man den mitt på. Trycker man till den så. Likar den där. Trycker till den så. Så. Sen får den åka in i sen. Sen så har vi det tipset som vi brukar säga så att när man bakar hemma. Det finns ju många som har sån här ugn. Som har underugn. När man börjar köra degen, slå på den på 40-50 grader, ställ in en balja, ljummet vatten. Så kan man jäsa brödet där, då får man en fuktighet. Annars blir det lite torra sprickor i alltihopa. Så att det är så vi har tipset på bageriet. Vi har en med jäs att säga, det är väldigt fuktigt. 40% fuktighet är det i vårt jäsrum. Så att antingen så har man en sprayflaska med varmt vatten och sprayar på så att det håller sig fuktigt. Då jäser det ut. Brödet så att det kan vidgas ut och bli bra volym i det hela. Om ni ser här så har vi resultatet av våra världens godaste kanellängd och mandelkardemumma russinlängd som vi har stått och gjort här. Så om ni ser här om ni tittar liksom att det viktiga när man jäser ett bröd att man inte jäser det för mycket utan jäs det lite knappt. För jäser man det för mycket då blir det bara platt och då får man ingen volym i degen. Så att den här, lagomt fin, tjock, perfekt. Lika den här, ni ser de här snitterna som kommer ut. Då ser man fyllningen alltihopa. Jag kanske inte ser ut som en sportlig typ, men igår vann jag 400 meters häck. Men kära någon, var ska du plantera den? Hej Leksand. Hoppas alla ni mår bra där hemma. Och jag tänkte ge lite tips på vad ni kan göra hemma nu här till våren. Kanske ett härligt bad. Så har vi massa olika härliga badsalter som man kan använda sig av. Vi har även badoljor och lite så olika. Ta att använda i sitt badkar hemma. Är det så att man inte har ett badkar så går de jättebra att använda till fotbad. Och en härlig fil och kräm därefter. Så de här badsalterna till exempel, de har ju med både uppfriskande, du har även för muskel och avslappnande faktiskt. Så det är helt underbara badsalter. För det är lite så efter en lång vinter, kroppen har varit instängd och vi behöver nu bry oss om den helt enkelt. Så tips från mig, prova, jätteskönt och ha i
en stund i badet och, eller för fötterna. Det här med att läsa är jättebra. Att försvinna in i en bok och bli underhållen. Veckans boktips. Så står det så här på baksidan. En varm, charmig och hoppingivande roman om hur ett hus fyllt med böcker, en handfull främlingar och en butter gammal katt kan hjälpa någon att börja om på nytt. Hej Leksand. I dagens program vill jag rekommendera en bok som heter Bokhandeln i Riverside Drive. En feel-good-bok av bästa sort. Handlar om en tjej som ärver ett hus med en bokhandel i. Vi får följa personalen, typiskt engelsk personal, med olika bokhandelsproblem som de har. En bok som griper tag i de flesta. Passar både män och kvinnor. Lägg några timmar på den här boken. Det är en underbar vårinspiration för alla. Alla mår bra av att röra på sig. Såklart efter egen förmåga. Nu ska vi få träffa Malin som jobbar på G i Leksand. Ha en stol beredd för du kommer strax att behöva den. Så häng med nu på några minuters motionsgympa. Hej Leksand! Vi vet att vi mår bra av att röra på oss. Så idag tänkte jag ta med er på ett kort litet tränings- och rörelsepass. Vi ska tillsammans köra 5 minuter bara. Så jag vill att ni reser på oss och så ska vi bara hitta en position där vi känner oss bekväma i. Vi ska börja med att trampa igång lite lätt. Så varsågoda, res er upp. Trampar vi igång. Börja röra på båda armar och ben. Härligt. Har vi kommit upp ur sofforna eller kontorstolen? Okej, nu ska vi försöka sträcka oss upp också. Upp mot taket så vi sträcker på kroppen. Härligt, bra, bra. Så långa som möjligt. Vi väcker kroppen till liv. Upp i taket. Nu så, nu har vi väckt kroppen lite. Är vi varma och kör igång lite träning. Det enda ni behöver idag är en stol. Så om ni inte har det, så tar vi oss iväg och hämtar in. Så ska vi köra 5 stycken övningar tillsammans som involverar hela kroppen, ben, armar och rygg och mage. Yes. Vi ska börja med lite knäböj och då aktiverar vi ben och rumpa. Så vi börjar med att sätta oss på våran stol. Här ska vi se. Vi tänker på att sträcka på oss, koppla på magen, ha så bra hållning som möjligt. Och sen reser vi oss upp. Upp. Och ner. Upp. Och ner. Bra! Då var vi igång. Här har vi första övningen. Jättebra! Nu ska vi vända på våran stol. Så där. Och så ska vi köra lite tåhävningar för vaderna. Så vi ställer oss, håller i stolen och så jobbar vi upp på tårna. Och kommer ner. Upp på tårna. Och kommer ner. Där och eget tempo hela tiden. Lyssna på kroppen. Känns att det känns okej. Bra. Vill vi utmana här så släpper vi. Upp. Och kommer ner. Upp. Och kommer ner. Eller kanske bara en litet finger. Där. Vi sträcker på oss hela tiden. Jättebra. Och sista. Bra. Skakar vi loss lite. Härligt hörni. Jättebra. Bra jobbat. Okej, nu ska våran mage få jobba. Och även lite axlar kommer med. Så vi vänder på stolen igen. Ska vi försöka sätta händerna emot. Här. Och så är vi rak i kroppen. Sträcker på oss. Rygg och mage spänns. Och så drar vi in ena knät. Och kommer tillbaka. Drar in. Och kommer tillbaka. Här jobbar vi. Tuff övning det här. Här får vi utmanas lite. Bra hörni. Och vi kommer upp och vila.
Bra hörni, jättebra. Då har våra magmuskler fått jobba lite. Vad har vi kvar? Armar. Det ska vi jobba med nu. Så, vi sätter oss på våran stol. Vi sätter oss nästan på händerna. Så vi kommer nära, nära. Kliver ut. Så rumpan är precis utanför stolen. Sträcker på kroppen. Jobbar ner. Och pressar upp. Jobbar ner. Och så kör vi sista, sista. Bra hörni, då har vi jobbat lite armar. Nu har vi en sista övning kvar. Den är också en utmaning. Axlar och mage igen. Så vi vänder oss igen på stolen. Här ska vi se. Och nu ska vi hitta en plankposition. Vi ska vara rakt som en planka i kroppen. Och vi ska spänna våra magmuskler här. Och sen ska vi utmana med att dutta på axeln. Dutt. Dutt. Blir det här för tungt? Då står vi bara. Och spänner magen. Spänn, spänn, spänn. Och så kliver vi ihop. Bra hörni, jättebra. Nu har vi kört 5 övningar. Superbra jobbat. Hoppas vi känner att vi har rört igång musklerna lite. Gör jättegärna de här. Någon mer dag i veckan. Håll igång, var med, rör på kroppen. Aktivera musklerna. Det är superbra. Bra hörni, bra jobbat. Tack för idag. Vi ses. Tack för att du har tittat. Vi kämpar på tillsammans och vi går verkligen mot ljusare tider. Så glad påsk! Och du, vi ses väl nästa vecka. Hej Leksand!